går då till att debattera infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, svar på interpellation 45 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående striktare EU-direktiv för körkort för tunga fordon. Ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Alexandra Anstrell har ställt ett antal frågor till mig om de medicinska kraven för att ha körkort med högre behörigheter. Säkra förare är en viktig del i arbetet för att uppnå nollvisionen, och därför finns det gemensamma minimikrav för förares medicinska lämplighet i EU:s körkortsdirektiv. De medicinska kraven för körkort vid epilepsi är högre för yrkesförare än för andra förare. Och i ett överträdelseärende mot Sverige så har EU-kommissionen klargjort att de medicinska minimikraven för körkort alltid ska vara uppfyllda. Enligt körkortsdirektivet krävs för tunga behörigheter 10 års anfallsfrihet utan medicinering. För förare med god prognos kan denna tid kortas. Bedömningen görs i de enskilda fallen av Transportstyrelsen. Det innebär att nationella myndigheter kan bevilja undantag från kravet på den anfallsfria tiden om 10 år efter en individuell bedömning, men inte från kravet att vara medicinfri. Transportstyrelsens tillämpning av undantagsmöjligheten i förhållande till direktivet har prövats och fått stöd bland annat i en dom från kammarrätten. Inom ramen för EU:s arbete med körkortsdirektivet ses de medicinska kraven över löpande för att kunna uppdateras i takt med den medicinska utvecklingen. Sverige är aktivt i detta arbete. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Till er åhörare både här på läktaren och på tv och radio. Det här handlar ju alltså om Transportstyrelsen. De har implementerat ett striktare EU-direktiv för körkort för tunga fordon utan några egentliga övergångsregler. Det innebär rent krasst att vi idag har förare av tunga fordon som kört tung trafik i nästan hela sitt liv, men nu helt plötsligt inte får köra, inte får utöva sitt yrke, inte använda sin inkomstkälla, inte heller inneha sitt drömyrke. För att det har implementerats ett EU-direktiv med striktare krav utan några som helst övergångsregler. Och egentligen, vem har frågat? Vem har informerat de här förarna? Fru talman, för att få lov att ta och behålla körkort i Sverige måste den enskilde uppfylla krav om medicinsk lämplighet. Kraven ställs för att säkra en god trafiksäkerhet och handlar om bland annat syn, hörsel och andra hälsoaspekter som är viktiga i trafiken. Särskilt höga krav ställs för att få körkortsbehörighet för tyngre fordon och för fordon som framförs i yrkestrafik. Och det är naturligtvis oerhört viktigt att värna trafiksäkerheten. Det är nog alla här inne överens om. Men det här direktivets implementering, fru talman, det ställer ju till en hel del problem. De här problemen finns det ganska många exempel på. Vi har till exempel Roland uppe på läktaren. Vi har ett annat uppmärksammat fall i Åre, Patrik med eget åkeri. Och det finns ganska många fler. Och ganska många fler som kommer hamna i den här situationen. De och andra yrkeschaufförer som har fått sina körkort indragna av Transportstyrelsen på grund av sin sjukdomshistoria gällande epilepsi. Inte för att deras epilepsi på något sätt har eskalerat, utan att reglerna hipsvips har ändrats utan någon som helst information. Tidigare sa reglerna att yrkesförare skulle vara anfallsfria i 5 år. Om de åt medicin eller inte, det spelade ju ingen roll. Sen år 2017 så beslutade Transportstyrelsen att EU-direktiven ska följas. Och de är ju betydligt striktare, vilket också ministern och jag har talat om tidigare vid en frågestund. Nu ska då yrkesförare ha varit anfallsfria i 10 år. Och under de här 10 åren får de heller inte ha tagit mediciner. Med anledning av det så ställde jag ju min första fråga i interpellationen. Tycker inte ministern att det borde ha funnits eller borde finnas någon form av övergångsreglemente som möjliggör för innehavare av körkortsbehörighet för tyngre fordon att följa regelverket inom rimlig tid? Fru talman, jag upplever inte att det fanns med något svar av ministern. Jag undrar om jag ska tolka det som att ministern inte har något svar. Alltså, jag är ju ekonom och jag gillar att räkna. Och framförallt vill man ju då i slutändan att ekvationen ska gå ihop.
men det gör den inte här, hur man än räknar. Transportstyrelsen väljer att implementera ett EU-direktiv år 2017 som kräver att yrkesförare ska vara ansvarsfria i 10 år. Och så får man inte heller ha tagit mediciner. Och om man då, som många i det här fallet, har varit medicinerad i just in case och inte fått någon information om att det här skulle ändras, hur ska man då kunna ha hamnat in i den här follan att man skulle vara medicinfri i 10 år? De har ju trots massor av de har ju ändå fått Transportstyrelsen tidigare beviljande för fortsatt innehav, trots att de kände till medicineringen. Alltså, hur tänkte regeringen när detta implementerades? Och vad säger ministern till alla dessa åkare som nu inte kan utöva sitt yrke? Tack. Tack så mycket för det, infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman, tack Alexandra Anstrell. Alexandra Anstrell är ju då inte bara ekonom utan också riksdagsledamot. Och som riksdagsledamot så vet man att vi också är medlemmar i Europeiska unionen. Och när det är ett överträdelseärende mot Sverige och vi är medlemmar så är vi skyldiga att följa det direktivet. När man tydligt säger att det inte heller finns möjlighet till övergångsbestämmelse enligt de så kallade farfarsprinciperna så är det också någonting som Sverige måste följa. När det dessutom är så att det finns möjlighet för individer att överklaga och det sedan prövas i förvaltningsrätt. Och det visar sig att förvaltningsrätten, kammarrätten i det här fallet, säger att det är en rätt bedömning. Då är det en svensk domstol som slagit fast en praxis. Så som riksdagsledamot så bör man ändå vara ganska bekant med både hur processen ser till, att vi ska följa EU-direktivet eftersom det var ett överträdelseärende och dessutom rimligtvis också följa de svenska domstolarna. Så jag måste ändå inledningsvis ställa frågan till Alexandra Anstrell. Tycker Alexandra Anstrell att vi inte ska följa EU-direktivet? Att vi i strid med EU ska låta bli att implementera direktiv? Att vi ska bryta mot principerna när det gäller implementeringen om övergångsregler? Eller att vi ska strunta i de domstolsbeslut som nu har fattats när det gäller tolkningen? Jag hoppas och jag tror inte det. Jag tycker själv att det enda rimliga hade varit övergångsregler och tid för detta. Det tror jag många tänker. Men det är uppenbarligen så att när EU har valt att implementera detta direktivet och Sverige inte, likt andra medlemsstater, gjorde en strikt implementering från början, ja då inledde man en process med ett överträdelseärende. Och då är den gången att svenska myndigheter har att följa detta. Den kommer inte på mig som statsråd eller Alexandra Anstrell som riksdagsledamot att i enskilda ärenden göra någon särskild annan bedömning, utan det får prövas av ansvarig myndighet och det kan sedan överklagas. Och när det överklagas har man den rätten att få det prövat in förvaltningsrättsligt. Det är så gången går. Sen tycker jag, och det tror jag att alla tycker, att det är otroligt viktigt att tillgodogöra sig all den erfarenhet och den kunskap som personer med både epilepsi och andra sjukdomar har. Att säkerställa att man i så stor utsträckning som möjligt kan använda den gedigna yrkeskunskapen. Men bakgrunden till direktivet ligger ju också det faktum att just yrkesförare framför fordon i kanske 50-60-tonsklassen. Och därför ställer man särskilda krav på att man ska vara medicinfri. Och det är den handlingsutrymmet som finns. Det vi kan göra och det vi ska göra är att vi följer den medicinska utvecklingen. Följer hur praxis utvecklas. Och återigen, det kanske inte vare sig jag som statsråd eller Alexandra Anstrell som riksdagsledamot som ska göra detta. Utan det är ju läkarvetenskapen som ihop med andra behöriga myndigheter ska göra den bedömningen. Jag kommer att följa detta noga eftersom det är viktigt att vi använder alla tillgängliga resurser som finns när det gäller att ha chaufförer inom yrkestrafiken. Där finns det nämligen en brist. Så vi behöver använda så stor kunskap som möjligt. Därför är det ju bra att det också finns möjligheter till undantag. Men vissa lättnader kan medges när det gäller den anfallsfria tiden för den som har en god prognos och en låg anfallsrisk. Och det är det bedömningen som då både domstolar kan göra och Transportstyrelsen göra enligt det direktiv som vi som EU-medlemmar nu har skyldighet att implementera. Tack så mycket, Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman. Jag tycker att det här egentligen är ganska konstigt. Allt det här egentligen. Jag kan inte tro att man på en statlig myndighet implementerar ett regelverk som inte informerar ett antal duktiga åkare. Någonstans måste ju det här blivit ett systemfel. Någon måste ju ha glömt bort någonting.
Jag tänker också att jag som riksdagsledamot så stiftar vi ju lagar. Det betyder ju också att man kan ändra lagar. Och är vi en del av EU? Vi kan inte skylla på att EU är någonstans där borta. Vi är ju en del av EU. Då får man ju också vara med och påverka EU. Så tänker jag. Ministern har ju sagt tidigare och sa ju också idag att ärendet ska följas. Och jag tänker att hur menar ministern att det här problemet för Sveriges yrkeschaufförer ska lösas genom att man följer frågan? Vore det inte bättre att någonstans försöka ta tag i frågan och förändra och försöka lösa frågan? Om man nu ska jämföra den här frågan med någonting annat. Vi har alltså ett antal personer som har haft körkort för tung trafik och som någon gång i sitt liv haft epilepsi och sen fått medicinering. Sen dess har det inte varit ett problem. Transportstyrelsen har beviljat fortsatt innehav trots kännedom om medicineringarna. Sätter man det i relation till att vi kanske har 700 000 bilister som kör omkring med olaglig syn. För att få körkort idag så krävs ju ett syntest, men inget sen när man förnyar körkortet. Det kan ju få till en följd att vi har mer än en av 10 bilister som kör runt med en syn som ligger under Transportstyrelsens gränskrav. Fru talman, ni hör ju precis som jag, det här låter ju lite konstigt. Nu ska yrkesförare vara anfallsfria i 10 år. Under de här 10 åren får de heller inte ha tagit mediciner. Och jag förstår, och jag tycker verkligen, precis som ministern, att trafiksäkerheten är jätteviktig. Men någonstans måste det finnas någon rim och reson i regelverket. Churchill har sagt att det är ingenting fel på förändring, bara den går i rätt riktning. Och då återkommer jag till det här med övergångsregler eller undantag. För det måste ju finnas möjligheter. Och självklart så ska de som är olämpliga inte få körkort. Men vi har ju, och där har vi ett regelverk redan med hänvisning till medicinska förhållanden och personliga förhållanden, man ska vara lämplig och så vidare. Tidigare sa reglerna att man skulle vara anfallsfri i 5 år. Om man åt medicin eller inte, det spelar ingen roll. Och sen 2007 beslutade Transportstyrelsen att EU-direktiven skulle följas. Och de är ju betydligt striktare med 10 års anfallsfrihet och 10 års utan mediciner. Alltså det jag tänker, fru talman, att man kan inte gå från ett regelverk en dag till att sen ha ett helt annat regelverk utan någon sorts som helst information. Någon måste ju ha haft kännedom om det här eller har det helt enkelt ramlat mellan stolarna. Sånt kan ju hända, fru talman. Och även solen har ju sina fläckar, tänker jag. Eller hur? Och så frågan är varför de här personerna inte har fått information om det här. Och vad gör regeringen åt problemet? Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Alexandra Anstrell. Jag konstaterar bara att Alexandra Anstrell inte har några förslag på att vi ska bryta mot EUs regelverk. Och det innebär ju också att förutsättningarna för Sverige att införa övergångsregler finns inte. Däremot så pågår det ju kontinuerligt en revidering av de medicinska kriterier som finns i körkortsdirektivet. Där finns möjligheter att följa utvecklingen och se om man gör en annan bedömning. Där finns också möjligheter i kommande revidering av körkortsdirektivet att lyfta fram frågor. Men som sagt, med den ordning vi har idag så är det ju ändå så att det finns möjligheter till om det finns en god prognos och låg risk, låg anfallsrisk, att i så fall också kunna få möjlighet att behålla körkortet. Det finns en rättslåning där du faktiskt kan överklaga Transportstyrelsens beslut och ta det till förvaltningsrätten och låta svenska domstolar avgöra. Men vi är medlemmar av Europeiska unionen och vi bör också följa det gemensamma regelverket. Det är klart att det finns möjligheter att göra andra undantag, men då har vi i så fall en lång resa framför oss att ändra körkortsdirektivet. Låt i så fall Alexandra Anstrell tillsammans med andra i riksdagen föra en sån diskussion om vilka undantag vi i så fall ska ha. Men låt oss vara överens om att inte äventyra trafiksäkerheten. Att inte hamna i ett läge där trafiksäkerheten på våra vägar äventyras, särskilt inte inom yrkestrafiken. Återigen, ingen mer än jag tycker att vi ska använda den kompetens vi har när det gäller yrkesförare. Det behövs, det är brist på yrkesförare idag. Och vi behöver fler som kan använda sin gedigna kunskap för att kunna se till att utföra det viktiga jobb som det innebär att vara yrkeschaufför.
Men vi har också ett regelverk som vare sig jag eller Alexandra Anstrell i vår utövning kan bedöma, utan det är läkare som gör de medicinska kriterierna och det är Transportstyrelsen som myndighet som avgör. Och det finns en rättslig ordning. Så att här är handlingsutrymmet begränsat. Jag inser målkonflikten och tycker att Alexandra Anstrell gör det lite för enkelt för sig. När hon, trots att hon är riksdagsledamot i Sveriges riksdag, tycker att man ändå borde hitta på någon slags övergångsregler. Ja, nu är det ju ändå så att EU i ett överträdelseärende där man rättsligt har drivit detta mot Sverige säger att vi inte kan införa övergångsregler eftersom det finns en farfarsprincip just när det gäller yrkesförare. Och det är det handlingsutrymme som finns. Tack så mycket, Alexandra Anstrell, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag blev politiker för att jag ville förbättra Sverige. Jag tror fortfarande att man kan göra det och då måste det finnas en vilja. Man kan inte bara lämna ett problem åt sitt öde. Jag har lärt mig att det krävs mycket hårt arbete för att få saker att hända. Och jag är bekymrad, fru talman. Jag är bekymrad för att jag i det här fallet inte ser något intresse eller något hårt arbete för att lösa en problematik som troligen har uppstått kanske av ett misstag. Och jag undrar, och jag tror många med mig, avser ministern att agera eller ska ministern bara följa utvecklingen? Avser ministern att agera för att lösa ut en problematik som kanske aldrig borde ha uppstått? Det kan ju vara lätt att skylla på EU-direktiv, men som jag sa innan, vi är ju faktiskt en del av EU. Det betyder också att vi kan påverka inom EU. Frågan är om viljan finns. Fru talman, Transportstyrelsens beslut om att inte medge förlängning av behörigheter gäller omedelbart, oavsett om det överklagas. Det vill säga, man tar lappen på en gång. Hur ska de här fixa sin försörjning, sitt levebröd i många, många år? Sitt drömjobb för många? Och vad säger ministern till alla dessa drabbade chaufförer? Är det att gå till Arbetsförmedlingen utan att passera gå? Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Tomas Eneroth. Slutanförande, varsågod. Tack fru talman och tack Alexandra Anstrell. Jag tror att både Alexandra Anstrell och jag är överens om att det finns skäl att titta på förändringar för att tillgodogöra sig den kompetens som behövs. Vi behöver fler yrkesförare. Vi behöver se till att använda den kompetensen. Men jag tror att också Alexandra Anstrell är medveten om att jag som statsråd inte kan frångå eller kommentera vare sig enskilda ärenden eller den rättsordning som vi enligt EU är skyldiga att följa. Och det är det jag tycker att jag behöver använda tiden här i talarstolen för att ändå klargöra. Vi är medlemmar i Europeiska unionen. Det finns ett överträdelseärende där Sverige inte, likt andra medlemsstater, har implementerat direktivet. Nu gör Transportstyrelsen detta. Det finns en prövning som görs. Det finns vissa undantagsmöjligheter. Det kan överklagas och det prövas då i svenska domstolar. Därutöver så måste vi göra väldigt mycket mer för att säkerställa både att den kompetens som finns säkert här också på läktaren i så stor utsträckning kan användas, för vi behöver fler med den kunskapen inom hela transportbranschen. Och här har ju inte minst också arbetsgivare och andra ett ansvar att säkerställa att man kan tillgodogöra sig den kompetensen. Och vi behöver nog gemensamt jobba för att det ska fortsatt vara attraktivt att jobba och köra säkert som lastbilschaufför i Sverige. För det behöver vi fler som gör. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 45 av Alexandra Anstrell.